dom bedrar oss inte skillnad på människor. Ingen är störst eller minst, först eller sist. Alla är ett i Jesus Kristus. Vilken namn har du gett ditt barn? Isabella. Isabella, jag döper dig till Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Jesus säger att den som i mitt namn har gjort ett sådant barn och han tar emot mig. Circle.